båda röstade nej. Men sen vet jag att tack vare EU så går det ganska bra med din karate nu för tiden. Ja, nej, men alltså, jag tycker ja, det gör det nu. Ja. Tack vare, inte tack vare EU, nej, utan, okay, utan tack vare min egen plånbok faktiskt. Kan du förklara lite kort vad det var som... Ja, nej, men så här är det. Jag var tvungen att byta en höftled. Och det vill jag ju slippa göra såklart. Och då googlar jag snabbt och upptäcker att vi i Sverige ligger hästlängder efter. Och i Europa så finns en vård som är helt fantastisk. Och alla som ska byta en höftled, jag säger bara, googla upp detta nu och kolla igenom vad ni gör. Därför att i Sverige så sågar man av lårbenet och slänger bort kulan och sen är det liksom ner med en spik så här och sen så ska man liksom bli funktionshindrad resten av livet. Medan man slipper det, man kan göra en ytersättning i Belgien till exempel, i England eller i Tyskland eller i Italien. Mm. Och det här har vi rätt till som svenska medborgare och EU-medborgare att få i vilket annat land som helst. Men får inte det. För att den svenska försäkringskassan bedriver någon slags krig mot oss patienter. Mm. Inte bara höftledspatienter utan även de som har hypersvettning, alltså sjuklig svettning. Mm. Ja, det är inte kul för dem kan jag säga. Det finns bot för dem i Köpenhamn. Bra, det är en bra grej med EU som man vet. Det viktiga är att försäkringskassan helt emot patientrörlighetsdirektivet med någon slags Kafka-metoder och idiotargument som de ändrar efterhand sådär, hindrar oss från att få den vård vi faktiskt har rätt att få. Ja. Och nationalekonomiskt sett är det hål i huvudet. Ja. Därför att säg att det ja till alla som vill åka till Belgien. Det var en miss. Ja, men det är verkligen hål i huvudet. Mm. Säg ja till alla. Det är en tredjedels lång rehab. Alla blir friska. Det blir, alltså, det är en helt annan grej. Ja. Ja, det var en bra grej med så varför, alltså, det här är viktiga saker. Vad får vi medborgare? Och Annika Strandhäll till exempel, nu är inte hon här, men det skiter jag i. Alltså, hoppa runt och läs dikter, jättefine. Men hindra inte svenska patienter, svenska EU-medborgare att få den vård som vi faktiskt har rätt att få. Mm. Mm. Det är en jävla skandal kan jag säga. Det är en jävla skandal. Jag håller med, det är inte... Jag håller med. Och det pågår i tysta.